den tidigare så säkra slutspelsplatsen blir allt mer osäker. Och matchen mot mörkblå Djurgården kunde också ha börjat bättre för smålänningarna. Efter bara en och en halv minut spel blir HVs målvakt Thomas Javeblad regelrätt knockad. Ni får se det en gång till här. En riktig smäll får han av Djurgården som inte kan lyfta på benet riktigt där. Och det är färdigspelat för Javeblad efter den olyckliga kollisionen. In kommer Kenneth Johansson som omedelbart får en hel del att göra. Djurgården inne med sin första femma med Tommy Mörte. Kenneth Johansson klarar. Och så två skott av Janne Wiktorsson. Men HV håller undan. Djurgården ökar trycket och samtidigt som TV råkar ut för ett kraftavbrott gör Tommy Mört 1-0 för Djurgården. Det får vi alltså inte se. Målet kom efter 6:42 och vi är ytterligare en minut in i handlingen nu. Djurgården fortsätter att spela mycket bra. Anders Jonsson. Björn Karlsson. Peter Nilsson. Björn Karlsson skjuter. Bra räddning och så ingen vinkel alls egentligen för Björn Karlsson. Men han får in pucken via HV-målvakten till 2-0. Två mål på en minut och en mycket bra start spelmässigt för Djurgården. Men sedan kom laget av sig. Och HV visar än en gång sin styrka. Kommer starkt igen redan i slutet av första perioden. Och här är numerärt överläge i den andra toppar HV sitt lag. Och bosätter sig i Djurgårdsson. Kari Eloranta nummer 29 och Ivan Hansen växelspelar. Eloranta skjuter. Riddervar klarar men är chanslös på returen som Roland Eriksson påpassligt rakar in. 2-1 efter 5 minuter och 41 sekunder i den andra perioden. Tre minuter senare, spelet är helt jämnt nu och det dyker upp chanser på båda håll. Här är det Tommy Mört som åker ifrån sin bevakning och dras som kull, fri med Kenneth Johansson. Domaren Ola Nässén gör tecken för straffslag. Tommy Mört tar sats efter att ha konsulterat Riddervall, skjuter fart, drar till höger. Men Kenneth Johansson täcker så bra att Tommy inte ens kommer till skott. Det här med straffslag är riktigt marigt. Faktum är att de flesta inte resulterat i årets elitserie. Matchen gick i vågor nu och var av skiftande kvalitet. Men dramatiskt och spännande var det. Peter Eriksson var det som hakades upp i skottögonblicket där. Djurgården försöker sig på en kontraattack. Björn Karlsson hittar en fri yta. Och lägger mycket skickligt över pucken till Erik Ahlström som lika skickligt slår in 3-1 till Djurgården. 13,5 minut har spelats, knappt halva matchen återstår. Djurgårdsledning igen alltså med två mål. Tekning i Djurgårdens försvarszon i den 16:e minuten. Pucken bakåt till Nils Gunnar Svensson och framför målet Thomas Lindster. Styr in 3-2 och HV i högsta grad med i matchen igen. Thomas Lindster, den store 21:an målskytt, lagkaptenen. Strax efteråt, ja direkt på tekning, kommer HV på nytt. Jan Hedell tar sig fram på vänstersidan och rappar på ett mycket bra skott som Riddervall lyckas styra undan. Kalle Lilja till Tommy Mört och en ny vass Djurgårdskontring. Håkan Södergren får pucken av Tommy Mört, prickar stolpen så det sjunger om det. 3-2 till Djurgården inför slutperioden. Och den tredje perioden blev en riktig holmgång. Ja, ni får syn för sägen här. Håkan Södergren. Och så kommer Stefan Pärlström och kör på allt folket. Och Thomas Lindster kommer brakande rakt in i handlingen. Lindster börjar veva som den värste Frank Bruno. Och in i handlingen träder Djurgårdens knockoutkung Håkan Södergren. Och det slutar med en blodig Lindster på knä på isen. Matchens andra otrevliga knock. Undligt nog får bråkmakarna inte matchstraff, det skulle de förstås ha haft. Det blir en handfull utvisningar istället och HV får spela med fyra man mot tre i två minuter. Eloranta, mycket skicklig som alltid, spelar fram Hasse Wallin. Riddervall styr undan. Han fortsätter att storspela, han var mycket bra. Och plötsligt upptäcker publiken och domarna att HV har en spelare för mycket på isen. Och så drabbas HV av en utvisning till. Men smålänningarna klarar skickligt två raka utvisningar, toppar sitt lag. Allt hårdare och jagar kvittering. Och här kommer den kanske. Nej! En jätteräddning av Rolf Riddervall när Thomas Ljungberg är helt frispelad. De 5262 på läktarna luftar lungorna. Tempot var inte allt för uppdrivet och spelkvaliteten sjönk successivt under hela matchen.
Men det var inget fel på lagens vilja och kämpaglöd. 3 minuter kvar när HV forsar fram på nytt Ivan Hansen och Thomas Ljungberg. Och Fredrik Stillman försöker forcera in pucken, men Djurgårdsförsvaret samlar sig en prydlig liten hög och blockerar densamma. 3-2 till Djurgården. HV plockar ut målvakten med bara 3 sekunder kvar av matchen. Tekning mellan Hasse Wallin och Djurgårdens Björn Karlsson. Karlsson river undan pucken. Han var en av de stora matchvinnarna ikväll tillsammans.